Masonry Design. Med programmet Masonry Design kan väggar och pelare samt även enfacksbalkar och enkla valv uppbyggda av murverk dimensioneras enligt Eurocode 6. I ett antal instruktionsfilmer ska vi gå igenom hur man anger indata och tolkar resultatet. Programmet innehåller det svenska och det norska annexet till Eurocoden, vilket väljs vid uppstart av programmet. Vi väljer det svenska annexet i det här fallet. Under valet språk finns möjlighet att skifta mellan engelska, norska och svenska. Vi väljer svenska. Programmet innehåller fyra moduler. Vägg, pelare, balk och valv. Vi vill nu beräkna en vägg och väljer då väggmodulen. Med väggmodulen kan två konstruktionstyper beräknas. Bärande väggar belastade vertikalt och vinkelrätt väggen, det vill säga kontroll av knäckning och plattverkan, samt bärande väggar belastade vertikalt och i sitt eget plan, det vill säga stabiliserande väggar eller skjuväggar. Vi väljer plattverkan och fortsätter med att välja väggtyp. De möjliga alternativen är massivvägg, kanalmur, diafragmavägg, fenmur och geometriskt förstärkt kanalmur. Vi väljer för det här exemplet massivvägg. Under valet indata på huvudmenyn väljer vi projektdata. Här anges de data som sedan kommer att visas i sidhuvudet på varje utskriftssida. Under valet geometri finns tre flikar. Geometri, upplagsförhållande och öppningar. Vi börjar med geometri där vi anger väggens längd till 5000 mm. Höjden till 2700 mm. Och tjockleken till 120 mm. Här kan även murdetaljer anges, det vill säga skifthöjd, stenstorlek och fogtjocklek. Och vi väljer här måtten för tegelsten, det vill säga 75 skifthöjd, 260 stenlängd och 15 mm fogtjocklek. Under fliken upplagsförhållanden kan 9 typer av tresidig uppläggning, 6 typer av fyrsidig uppläggning och 6 typer av enkelspända väggar anges. Vi väljer fyrsidigt ledat upplag, det vill säga typ nummer 10. Under den tredje fliken kan fönster och dörröppningar anges, vilket vi återkommer till i ett senare exempel. Vi går vidare till material. Även i rutan material finns tre flikar. Generellt, stenblock samt armering. Under fliken generellt anges om gränstillståndet för beräkningen är ett brotts- eller olycksgränstillstånd. Vidare anges exponeringsklass och utförandeklass. I det här fallet väljer vi brottgränstillstånd, exponeringsklass MX2 måttligt aggressiv och utförandeklass 1.